Luftfilter spelar en mycket viktig roll när det gäller att förlänga livslängden på en motor. Enda sättet att garantera optimal prestanda och samtidigt skydda motorn är att använda ett originalluftfilter från Agco. Tredjepartsfilter har ofta dålig konstruktion, är ineffektiva och kan skada motorn. Luftinsuget på en motor innehåller partiklar av olika form och storlek, som till exempel smuts, damm, sand och gummipartiklar från däckslitage. Luftfiltret hindrar dessa partiklar från att komma in i motorn och genom att montera originalfilter från Agco garanteras en tät anslutning med perfekt passform. Resultatet blir att ren luft strömmar in i motorn via massflödesmätaren där luftflödet mäts. Det är av största vikt att mäta luften korrekt när det gäller reglering av luftbränsleblandningen för att få optimal bränsle och motoreffekt. Alla luftfilter har en begränsad livslängd och det gäller även Agcos originalfilter som tillverkas av förstklassiga material och som har en konstruktion av hög kvalitet. Smutspartiklar avsätts för varje arbetstimma och när filtret har nått sin maximala absorptionskapacitet minskas luftflödet och prestandan minskar. Det är därför som det är så viktigt att byta luftfilter regelbundet, eftersom ren luft innebär maximal prestanda och lägsta bränsleförbrukning. Tredjepartsfilter kan se ut som original, men de är inte det. Många filter tillverkas inte efter samma specifikation och har därför tätningar som antingen är för hårda eller för mjuka, vilket resulterar i en otät passning mot huset och därigenom tränger smutsig luft genom filtret och in i motorn. Filtermaterialet kan vara för grovt, vilket gör att små partiklar passerar igenom och avlagras på massflödesmätaren och orsakar felaktiga avläsningar och därmed även felaktig luftbränsleblandning, vilket resulterar i minskad motorprestanda och ökad bränsleförbrukning. Om smutspartiklar når kolvarna kan de repas och därigenom tränger luft igenom vid kompressionen, vilket ytterligare påverkar motorns prestanda och bränsleförbrukning negativt. För att säkerställa optimal prestanda, färre stillestånd och hög bränsleeffektivitet är det nu viktigare än någonsin att kräva original luftfilter från Agco som passar direkt och som säkerställer att din maskin är utrustad med delar av den bästa kvalitet som finns på marknaden. Vilket är värt varenda öre.